Det är ett drygt år sedan Spyker Cars med ägaren Victor Müller tog över Saab Automobil från General Motors som tidigare i praktiken lagt ner företaget. Jan-Åke Jonsson ses i Trollhättan som mannen som aldrig gav upp och vars envishet räddade företaget och de 4000 anställda. Är det inte risk för att förtroendet för varumärket sviktar när du går nu? Ja, det är ju alltid så att är du ledare för företaget så är det du som får stå för det goda såväl som får ta smällarna när det går tufft. Och Saab Automobil behöver ju en ledare så fort som möjligt. Fördelen vi har just nu det är ju att Victor som största ägaren i Spyker tillsammans med mig har drivit företaget egentligen under den sista perioden. Och Victor är ju kvar så som den långsiktiga ledaren givetvis i form av sitt aktieinnehav. Så att, jag tror inte att det kommer att påverka i det avseendet.